Harry Brorsson, inför sista matchen inför uppehållet, hur känns det? Nej, men det är väl en ganska god känsla tycker jag. Vi har väl börjat försöka sätta grunderna bakåt och börja om lite liksom, med Brynja. Så att känslan inför matchen imorgon är ju god. Hur påverkar det? Vi har gått över till fyrbackslinjen. Hur påverkar det ditt spel? Nej, men personligen så kommer man väl i lite mer centrala dueller liksom, som jag tycker passar mig ganska bra. Och vi har ju fler spelare brett liksom. Så att och så är vi väl lite mer kompakta liksom. Så att det är för- och nackdelar med alla formationer. Men vad skulle du säga är liksom, förutom fyrbackslinjen, vad är den stora skillnaden nu med Brynjar mot hur vi spelade tidigare? Men det är väl det är väl balansen skulle jag säga. Att försöka hålla ihop det lite mer och jobba med lite mer press triggers liksom. Istället för att som med Dan och de var ju tydliga med att de ville gå i ett väldigt högt försvarsspel och diktera tempot liksom, eller vad man ska säga. På den tiden vi haft med Brynja så vill han ju att vi liksom sitter ihop som ett lag och som en enhet lite mer liksom, kanske. Som sagt, sista matchen, ska det bli skönt med uppehåll eller hade du velat köra på lite mer? Man spelar ju fotboll för att det är kul, så att jag hade ju nog kunnat köra på såklart. Men nu när det kommer så får man väl passa på att vila skallen lite och kroppen. Och så vara redo när det är dags. Första nollan senast mot Östersund, vad betyder det? Nej, men det är ju klart att det betyder mycket. Men samtidigt så är det ju trean som ska in. Så att, det är ju väldigt positivt. Men man vinner ju hellre med 2-1 än 0-0. Liksom. Vad hoppas du på mest imorgon? En vinst och hålla nolla. Låter bra. Tack så mycket. Tack.